God morgon och välkomna hit till Göteborgs fiskauktion. Idag så ska vi gå in och kika lite på vad vi har för fiskar inne och på hur auktionen går till. Så följ med mig så går vi in. Nu står vi inne i auktionshallen och auktionen har inte dragit igång än. Och här kan vi se hur fisken står uppställd i rader. Och i den här hallen har vi all fisk, men vi har också krabba. Och när det är säsong finns det också insjökräftor och hummer. Auktionen är idag över 100 år gammal och den första auktionen som hölls här i fiskhamnen var den 10 oktober 1910. Här ser vi portalen, ingången till gamla fiskhamnen och hur den ser ut idag. Här var fullt med båtar förr i tiden som kom hit och det kommer fortfarande båtar hit även om mycket fisk kommer också med lastbil. Nu är det dags för auktionen att dra igång så vi går in igen. Räcka kräfta fisk! I vår första avdelning här inne i auktionshallen så har vi insjöfisk och först här har vi abborre och den är lätt att känna igen på de röd-orangea fenorna den har. Just nu är det säsong för makrill och den brukar finnas här hos oss från tidig vår och en bit in på hösten. Makrillen har en vacker svartgrön rygg och färgerna ska påminna om havsytans krusningar, så det är alltså ett kamouflage makrillen har. Här har vi en överblick över auktionen och här kan vi se hur fisken står uppställd i rader och man säljer båt för båt. Så varje båts fisk säljs separat. Här lite längre bort så kan vi se en auktion som pågår. Det är alltså mannen där borta i vit rock. Och vi kommer lyssna lite mer på hur auktionen går till sen. Vi ska ta och kika ner lite i lite olika fisklådor och här ligger fisken sorterad efter art och storlek. Här har vi en låda torsk och här har vi en låda med bläckfisk. Kolja ligger i den här lådan och det är en släkting till torsken. Den är lätt att känna igen med den här mörka fläcken som sitter bakom huvudet. Den har också en svart rand, en sidolinje längs kroppen. Här har vi lite lådor med marulk och här ser man tydligt hur de ligger sorterade i storlek. Här har vi en stor marulk och tittar vi nära så kan vi se hur ögat ser väldigt annorlunda ut på den här fisken. Den har också antenner fram på huvudet istället för fenor och de använder den till att fiska med så att det fungerar som ett litet fiskespö. Här har vi fisk från en båt som heter Västerland och som fiskar med ett fiskredskap som heter snurrevad. Både torsk, havskatt och här ligger det rödspett också. Här har vi en låda med trollkrabba och det är en sorts spindelkrabba som ibland kommer med som bifångst när man fiskar med trål. Det är en släkting till kamchatka-krabban och precis som med den så kan man äta benen på den här krabban. Här borta har vi en av auktionerna. Så vi kan gå lite närmare. Det går fort. Det är inte alltid lätt att hänga med på auktionen så att vi kikar in lite på en av kräftauktionerna. Här borta har vi auktionen för havskräfta och här borta är det Lars som står och håller auktionen. Fyra rådor GG 2,6. Väl själv kostar de 200.
205, 210, 205, 225, 235, 245, 255, 265, 275, 285, 295, 305, 310, 315, 325, 335, 345, 350, 350. Priset vi hör är alltså kilopriset och inte priset per låda. Här kan ni se räkorna. Här har auktionen redan varit, så här ligger istället lappar på från de företag som har köpt. Det här är vår vanliga Nordhavsräka. Men idag finns det också röd glasräka. Inte lika vanlig. Röd och platt. Kan också kallas för platträka eller kungsräka. Räkorna kokar man på båten direkt efter fångst. Då drar stjärten in sig under kroppen och man får en räka som har en bra hållbarhet när den hanteras. Räkorna packas och säljs sedan i 15 kilos lådor. Nu filmar jag dig här, Lasse. Hallå! Hej, Lasse. Hej, Linda. Hur har det gått idag? Det går bra. Ja, har du köpt något gott? Jag har köpt räkor. Ja, nu får du backa lite här, tror jag. Nu backar vi lite här, så kör han över då. Ja, det går bra. Ja. Ja, och när öppnar du då? Vad säger du? När öppnar du då? Då öppnar vi klockan 9. 9? Ja. Du har en liten stund på dig. Så nu har jag en timme på mig, knappt det. Upp och koka kräfter. Hur länge jobbar du då? Idag jobbar till 6. Ja. Det är lång dag. Det är lång dag. Ja. Hemma 7. Ja. Ja. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Hej hej. Nu är fisken på väg ut till restauranger och butiker runt om i Sverige. Och vi ska så sakta avrunda här. Och jag hoppas att ni har haft en trevlig morgon här hos oss. Och att ni får en fortsatt trevlig dag. Tack och hej.